scensättning så är det ju liksom, om man tänker liksom, vad är den här Big Brother is watching you, så att på ett sätt att man är genomskinlig. Att vi är på något sätt hela tiden konstant medvetna om liksom, att jag blir liksom nu övervakad eller liksom, det finns någon som tittar på mig. Jag tror att det som är liksom kanske det med den här teatern, att just att det finns dataspel, att det finns liksom film och sånt, så att det här försöker vara teater med stort T och göra det liksom så att liksom känns på något sätt. Det är inte möjligt att se sånt här liksom på någon annan medieform. På ett sätt, den här dramatiseringen ger bra möjligheter för att liksom skapa en så att säga scen där åskådaren blir aktiv med sitt liksom fantasi och det är tanken också. Att den där storyn berättas liksom via Winston. Ja. Men om man jämför boken och dramatiseringen så tycker jag att i dramatiseringen råder det en större osäkerhet kring vad är verklighet och vad är dröm. Vem är Winston? Winston är väl i den här så är han liksom en människa som på något sätt stannar upp och börjar se och ifrågasätta verkligheten. Siinä on paljon muutakin, mutta esimerkiksi tuo aikaisempi kysymys, että kuka Winston on, niin mä näin sen jotenkin sillä lailla, että Winston on sellainen ihminen, joka voi nykyäänkin syntyä tässä, kun tulee uhkakuvia joka suunnasta, että se on itse se nurkkaan ajettu rotta, jonka ainut keino on niin kuin syödä reittinsä Big Brotherin naaman läpi. Että se on niin kuin, tavallaan siitä tulee tämä kulma ja kaikki tämä näin, että missä ollaan milloinkin, että jos ei näytetä ihan kaikkea koko aikaa, niin me pystytään tekemään etäisyyksiä. Vaini redo att göra? Vad som helst. Är ni redo att aldrig mer få se varandra? Nej. Kanske försöka tänka att när man går och ser på teater så då ska man liksom på något sätt känna sig att man lever. Och det är det som den här liksom föreställningen försöker göra och det har inte på det sättet liksom med åldern att göra. Jag tror att publiken när den går ut på något sätt skulle uppleva att det lönar sig att tänka själv. Ja, och det att det känns som att man lever. Ja, och då får man också tänka.